สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแอมนี่ค่ะHejsan I'm here to York och jag ska vara din thailärare och den här är lär dig thai med Am Swedish for Thai. Idag ska vi lära oss de där orden på thailändska som handlar om pronomen. Vart är pronomen? Pronomen är du, jag, han, hon, de, vi. Vi har sån också på thailändska. Så vi ska börja med första. Om du ska säga jag på thailändska. Som ni vet kanske redan att om ni är kille säger ni krap på slutet och meningen att visa lite respekt. Men om du är en tjej säger du ka, att visa respekt. Det är lite likadana när det gäller jag. Om du menar du jag, som du är en tjej, man brukar säga chan eller di chan. Chan eller di chan. Det betyder jag för tjejen. Att säga jag, chan och så. Men om du är killar, då säger man pom. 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 Som är jag. Ordet pom kan betyda hår också. Pom. Exakt samma. Pom. Pom. Med p ljud. Pom. Det betyder jag som är killen. Okej? Okay? Det finns många sådana jag på thailändska när man säger. Om jag pratar med mina kompisar kan jag använda sådana lite slangord också att säga ja, men nu räcker bara normal typisk thai, det är lättare för att lära in. Och ni kan lära er senare med de där komplicerade och coolare thai jag-ord. Men vi börjar med lite normala ord som man använder och alla kommer förstå vad du menar. Okej? Okay? Då så, nu fortsätter vi till du, som är du. Man säger ibland, jag tar upp två exempel här. Första, kun. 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 Det låter nästan som kund, som när man går ut och handlar kunder eller kundtjänst. Så man kan säga nästan kopiera då, kun. Kun, det är du. Eller man kan säga också tö. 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 Det betyder också du. Du. Chan, jag. Tö, du. Eller kun, som är du. Okej? Okay? Då fortsätter vi till hon och han. Jag kan slå ihop den där tillsammans för att vi hade så lätt. Vi har så lätt för att när man säger hon eller han. Vi brukar inte riktigt säga är det en tjej eller kille. Den där som gör att en del av thailändare som lär sig engelska eller svenska har lite svårt att säga hon eller han. För att man måste veta exakt vilken kön är de, eller hur? Men på thailändska, även du är hon eller han, det heter kau, kau, kau. Det låter nästan som kau, men vi har inte sån här lång kau, kau. Men om man vill betona att den där är en hon som är den där kau som är en tjej, då säger man kau pujing, kau. Pujing. Men pujing det är flicka eller en kvinna alltså. Men man brukar säga bara kau. Jag träffar henne. Chan träffar kau. Och sen man brukar veta vilken henne menar vi. Men annars kan vi bara säga jag träffar den där kau. Pujing kan man säga. Men ni kan bara lära er från bas att hon eller han heter på thailändska kau. Kau. Okej? Okay? Ja. Nästa. Vi. Vi. Vi.
Påg rau. Rau, det betyder oss, vi eller oss. Påg, det bara betonar att det inte bara är ensam, bara jag. Men påg brukar säga när det är många människor eller många saker eller många grejer. Man säger påg. Så vi vill säga att jag är inte ensam, det är vi tillsammans, så säger man på thailändska. Påg rau. Påg rau. Påg rau. Det är vi. Och sen dom. Dom, på thailändska kallar vi påg kau. Påg kau. Märkte ni att det är lite kau kommer igen, eller hur? För att när vi nämner hon eller han som bara en, säger vi kau. Men om vi ska nämna dem med en nu då. Vi använder på kau. Bara säga att de där människorna, det är med en. Så stoppar vi påg framför kau. Det blir på kau som är dem. Dom, påkau. Och sen det eller den. Vi brukar säga man. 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 Eller an. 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 Man som är Monday. Monday, måndag. Monday. Och an som är an. UN, an. Så vi brukar säga, om jag säger... hunden är svart och sen den är stor, säger jag, så jag säger man är stor, så den är stor. Och vi har ingen den eller det på thailändska, så allting är it, alltså allting är exakt samma på engelska, att det är it. Det känns lite kanske lite för svårt, men om ni går tillbaka och tittar kanske lättare att komma ihåg. Men jag ska nu repetera en gång till allting. Och vi börjar med jag, en tjej, chan, en kille, pom, du, kun, eller tö. Hon eller han heter kau, kau. Vi heter pågrau, pågrau. Dom heter på thailändska pågkau, pågkau. Det eller den är man. Eller an. Då så. Om jag säger till exempel, om jag tar in en mening som jag säger, jag älskar dig. Jag älskar dig. Så man kan säga, jag, chan, älskar, rak, dig, kun. Jag älskar dig, chan, rak, kun. Då får vi en mening på thailändska. Så jag rekommenderar att om ni ska lära er ett nytt språk, det är jätteviktigt att ni förstår hur man bygger upp en mening. Då är det jätteviktigt att man vet om hur alla pronomen låter. Och jag vill bara säga att ni har jättetur, för att på thailändska, pronomen som är subjekt, som är typ jag, och pronomen som är objekt, som är, om jag och mig, du, dig, vi, oss, sån där typ. På thailändska har vi ingen objektform. För att även jag säger du, jag älskar dig. Så jag säger ändå du, typ jag älskar du. Så vi har bara en form av pronomen på thailändska. Vi har ingen objektform. Så man kan använda de där orden som jag lär ut det. Att använda också om ni vill säga
på objektform alltså. Så om jag säger jag älskar dig, Chandra Kun, och jag vill säga älskar du mig, det blir Kunrachan mig. Bara sätta lite frågetecken efter. Men du byter inte, ändras inte form. Det är fortfarande kun eller te. Okej? Ja, jag tackar för mig och vi ses på nästa video. Tack så mycket. Så att det här.